Det är Tommy Hansson. Gruset är stuvetter när Karin Söderqvist fräser igenom hinder nummer 2. One of Sweden's top drivers, Karin Söderqvist, leading obstacle number 2. Som hon gör det, Karin Söderqvist, är full kontroll från start till mål. Tommy Hansson, han ska riva halva sida hållstranda hinder där. In obstacle number 3 we have Tommy Hansson making good times in obstacle number 2. Moving for 3. Det här blev inte bra. Tommy Hansson har varit där och bökat runt. Katrin Karlsson har lämnat in där i nummer 5. Karlsson lämnar ju hinder på 5, det betyder att det är hon som är nästa start i vattenhinder.